Vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Invändigt favoriten nummer 1, Ultimate Vine, som behåller ledningen före 4, Indira Bo. Sedan 2, Red Riding Hood, 3, Global Rider och nummer 5, Komostan. 9, K.A.O. Lila, 6, D.R.K. Okoboko. 8, Happy Loke och 7, Flyer Borsöver. Men det är favoriten nummer 1, Ultimate Vine, som leder ur den första kurvan. Och det är rygg nummer 2, Red Riding Hood. Utvändigt utan rygg nummer 4, Indira Bo. Till första 500 meterna som har öppnats efter en elva. Drygt 1500 meter återstår med favoriten nummer 1 Ultimate Vine i ledning. Har det rygg nummer 2 Red Riding Hood. Första är stända spår nummer 4 Indira Bo. Sedan är det 5 Komostad och 3 Global Ride. Fjärde par invändigt nummer 9 K.A.O. Lila. Har utvändigt 6 D.R.K. Hokoboko. Där bakom 8 Happy Loke och så avslutande nummer 7 Flyer Borsöver. Ultimate Vine med 4 Indira Bosnett på utsidan. På gång då nummer 7 Flyer Borsöver, samtidigt som hästarna kommer upp till första 1000 efter en 14,2. Nummer 7 Flyer Borsöver når då fram utvändigt ledande nummer 1 Ultimate Vine när vi börjar sista varvet. Där bakom 2 Red Riding Hood, 4 Indira Bo i tredje spår också, 8 Happy Loke. Så det är nummer 5 Komostad, 3 Global Ride, 9 K och Lila och nummer 6 DRK och Boko. Bort till långsidan då, knappt 800 meter från mål. Nummer 1 Ultimate Vine med 7 Flyer Borsöver snett utvändigt. Sedan 2 Red Riding Hood, 4 Indira Bo utvändigt där i tredje spår, 8 Happy Loke. Sedan 5 Komostad och 3 Global Ride, 9 K och Lila och 6 DRK och Boko. 500 meter återstår, favoriten nummer 1 Ultimate Vine leder. 7 Flyer Borsöver snett utvändigt i rygg på ledan, 2 Red Riding Hood i andra spår, 4 Indira Bo. Invändigt är också nummer 5 Komostad. Men det är ett Ultimate Vine med 7 Flyer Borsöver på utsidan. 2 Red Riding Hood, 4 Indira Boda bakom, 5:e häst i 5 Komostad. Först in på upploppet, favoriten är ett Ultimate Vine, utvändigt nummer 7 Flyer Borsöver. Ett Ultimate Vine, 7 Flyer Borsöver, så försöker 4 Indira Bo. Men alltjämt nummer 1 Ultimate Vine före 2 Red Riding Hood som får luckan sista biten. Men då är det en säker ledning för nummer 1 Ultimate Vine. Peter Untersteiner, han sätter dit favoriten i V5-inledningen Ultimate Vine som vinner andra segern i år. Det var ju hästen som vi sa vann danska storderbyt förra året. Och nu ett uttagningslopp till Summer Meeting Halmstad, final då under sprintermästarhelgen såklart. Grattis! Tackar! Vad bra det är, va? Ja, hon hade ett fint lopp på förhand, men hon var bra också. Det blev ju rätt bra sluttid, så jag är nöjd med hästen. Mm, och den där ledningen, det var ju inga problem att hålla den. Nej, jag fick köra vad det gick, men hon hade ju en längd till godo på de andra, så det var tacksamt. Sprang ju på så mycket pengar, men nu bär hon dem fint. Ja, hon i såna här storlopp tror jag hon kommer att hävda sig bra, för det var ingen tillfällighet att hon vann derbyt, utan det är en bra häst. Mm. Full fart i midsommar säkert, man såg det var någon, nu lyckades klämma in två ledare då där, va? Fredag, lördag ska jag inte tävla. Nej. Sen söndag då är det V75 på Kalmar och då är det ju intressant ändå frågan på BB Sugarlight efter alla storloppen nu som inte har klaffat riktigt. Nej, vi har haft lite halvdåliga lägen och nu i Oslo var han lite seg också, så han hade väl inte sin bästa dag där, så det är lite frågetecken, men inga fel är funna, så vi får prova igen. Mm. Spännande helg framöver. Grattis till dig, Peter. Tackar. Ultimate Vine alltså, vinnaren i V5-1 tillsammans med Peter Untersteiner. Och nu väntar final i Summer Meeting Halmstad.